Va? Åh, nu jävlar blir det spooky shit igen. Åh! Clock strikes 10, nu jävlar. Fan, statens knark. Lya är inte den bästa. Här är Curtis. Han är en jävla... Här är en spegel. Jävlar! Excitement! Så i det här spelet är man Curtis och han är... Här har vi... Det är... Bild. Ja, ah, bur. Rötta. Det är en vit rötta. Visst är det spännande. Det... Första Phantasmagoria var väldigt kontroversiellt för att de gökar i det och grejer. Och det här är ungefär samma grej fast nej. Åh! Oh! Fatta om vi inte hade sett det där. Vi hade ju blivit CP huvud. Kolla, har vi fått något brev? Vi har fått ett brev! Ni fattar att det här är ungefär vad spelet är. Så det... Visst, det kommer aliens och mördare och sex och psykopater och grejer senare. Och, men det sen det. Vi kollar på bilden. Vi kollar på bilden. Skit då. Kolla, vi läser breven. Ett vykort. Wish you were her. Ja, ah, klassiskt. Ted, varje vecka får jag sån där jävla... Jag ska döda Ted. Är den under soffan? Den är under soffan! Och han når den inte. Har vi ett skohorn någonstans vi kan använda? Ta, plocka upp lampan. Nej, det vill den inte. Det är så kul hur han rör sig efter musrörelsen och lite halvt. Jättedåligt. Röttan. Kan jag... Ja, visst ja. Jag har till och med sett en let's play på det här. Som Spoonie gjorde för många år sedan. Men fan. Det var länge sedan. Japp, det var röttan som tog din plånbok. När han stoppade röttan i fickan eller något. Spännande. Okej. Okay. Nu ska röttan hämta plånbok. Det är genuint det man ska göra. Hans råtta heter Blob. You know you fucked up. When you name your ruts Blob. Ja, nu kolla här. Kolla. Nu öppnar han den där. Såg ni? Bra. Ah, vi tar bilden och vi tar godiset och en kondom. Utifall han får gäster och de är törstiga och han har slut på glas och flaskor och de inte vill dricka ur handen eller en liten papperskopp man kan vika ihop, då tar han: jag har en kondom vi kan fylla. Och då fyller de den så där med vatten. Visa Kevin. Så där fyller de på och så bjuder han runt bara. Den här kan hålla 10 liter, sen spricker den. Jag sprack en gång. Och då vi ska locka ut den med en godisbit. Och råttan drog med sig plånboken. Stoppar in han i buren igen. Alltså, första pusslet i spelet är att han får råttan hämta plånboken med en godisbit. Jag vill ringa den som skrev manus och säga: du är ett jävla geni, varför gjorde inte Martin Scorsese sådär i Mean Streets eller någon sån film? Okej, nu åker vi till jobbet. Och in i den där dörren. Nej, löst! Dörr! Oh. Sådär. Jag är geni! Jag har lärt mig öppna plånboken och ta ut kortet så han kommer in. Åh, en watercooler. Phantasmagoria! Vi ska inte jobba. Vi ska gå... Tänkte gå och störa någon, ja. Det är väl det man gör på jobbet. Ja, kolla! Lasse Kroner! Du suger. I think I'll put you on the documentation for Alotheria 9. Great.
Thanks. Oh, Curtis. Nice work. Jag har inte gjort någonting. Jag kopierar dokumentet från hemsidan christianmingle.com. Jöka kristna, enligt Guds ord. Åh, brud! Ja, nu blir det... Oh my god, rape! Skammen i kroppen när man själv är singel och... Den där kopian av Angry Video Game Nerd får det där. Hey, it was the 90s! Doofy guys with grey pocket tees and nerdy glasses. They got all the pussy! Allvarligt. Kör hon den där stoppa grejer i tänderna. Visa den där bilden. Hon älskar säkert bilder. Borde inte du jobba vid den här tidpunkten istället för att gå runt och visa polaroids vad som har hänt? Jag älskar spel. Vadå? Jag är inte trökig. Vi gökar ju på Max-toaletten, men och då var det inte något jävla klagomål. Jag vill ha den där vändningen som en gif till Tumblr eller något så här reaction-grej. The realization that my life sucks gifen. Åh, en annan brud. Vi snackar med henne. Please put the Sagawa file back under the main directory. I'm gonna need it soon. What do you give me for it? Kuk! Don't sweat it, Curtis. I'm checking it in right now. Thanks. Vad är det om de kommer göka? Jag hoppas de göka. Nu ringer Victor! Så vi hörs! Ni får ingen mer! Nej!